solen han inte slipper lipa myggen. Går det bra, Henry? Ja. Vad är du har inte funderat på att slå på glöden. Nej, men ska vi koppla i? Ska du ha myggsarvet? Nej. Jag tror att glöden har ramlat av. Nej. Har du slagit på den på panelen då? Oj, en dish ju. Den flyger fint den här lilla. Gick det bra, Henry? Ja. Vad för motor? En sån där fyrtaktare. Jo, men märke. Det är en ASP. 30 mått. 30 mått, ja. Mm.